fatta. Till sist blev alldeles rena. Katastrof. Fullständigt makabert. Ja, det är Andersen igen. Han... Tårefloden är på väg att strömma in till oss. Det är ditt fel. Ja. Han är inte riktigt klok ibland. Det blev skandal. Efteråt var han så förtvivlad att jag var tvungen att be honom komma förbi. Du får lov att trösta Kareländet. Jag? Du. Ja, dig har han någon slags... Jag vet inte riktigt, men jag lovade. Vad det än är för katastrof så har jag inte tid. Vad är det som har hänt då? Tänk att Gud vill att implantera genialitet i ett så stillöst och smaklöst skal som Andersens. Ja, det var tanklöst av honom. Till somliga ger Gud stil, till andra genialitet. Så klokt han är, lilla. Hanne. Ja, älskade. Hanne, lilla, hur stavas nu egentligen? Regnorm. Hanne. Där är han. Jag orkar inte höra det. Du tar det. Han ska ha lite deltagande, lite ack. I väg med honom så kvickt som möjligt. E-G-N. Orm. Ni har hört det. Ni har hört det. Ni har hört det. Ni förstår min förtvivlan. Vilken skam. Vilken skam. Stig in. Ja, men det har jag redan gjort. Jag är här. Ni ska inte stiga in, Andersen, förrän jag säger stig in. Ska jag gå ut och göra om det? Ja, men för Guds skull. Har jag gjort fel? Har jag gjort fel? Har jag det? Vänta, fru Heiberg, säg inget. Jag ser det på ett ansikte. Jag har gjort fel. Har jag gjort fel? Säg det bara rakt ut. Har jag gjort fel? Ja. Jag visste det. Jag har gjort fel igen. I natt blir det ingen sömn. Allt kommer på en gång. Kungen, katastrofen, förtvivlan, damm, drottningen som klappar mig på huvudet. Förlåt, min... Ursäkta, jag såg inte. Tillåt mig att presentera mig. Hans Christian Andersen, diktare. Ein Comte Fassäuber var ein Schwänzchen erschlagen Tisch. Ein Comte. Der Mutter, ein sollst du für Taschen beschlägst, wie so ein Kuss. Ein kommt an Mann, Kükchen schlug im Bud. Inte skadeslå, valle skvätten din, den som min i kusan min. Så stimulerande, intressant att göra er bekantskap. Très gentil, madame. Hon kanske talar franska? Nej, inte hittills i varje fall. Vem är det? Vad var det för katastrof? Vill ni berätta det snabbt nu? Jag har lite ont om tid. I natt kommer jag gråta. Ingen sömn. Ja, det har jag hört, men vad har hänt? På slottet. Hela hovet där. Konungen.
Drottningen, jag menar grevinnan Danner, prinsar, prinsessor, några utländska, grevar, hommarskalken Hofstein, alla. Ja, speciellt inbjuden. Man har bett mig hålla ett litet tal, läsa något. Alltså denna ofattbara välvilja. Förstår ni min glädje? Att konungen, drottningen, jag menar grevinnan Danner, prinsar, prinsessor, några utländska, alla, jag kommer inte ihåg alla som var där. Min man. Ja, och er man var ju också där. Hur kunde jag glömma honom? Ja, det var en mardröm. Oh. Min man? Ja. Nej, som jag beundrar så mycket. Nej, nej, nej. Förlåt, förlåt. Nej. Där står jag inför denna lysande församling framför konungen som tittar på mig med sin ljusa blick, sitt välvilja leende, sin ädelt formade, och drottningen och alla andra, er make var ju också där. Make. Och jag tänker, så långt jag har gått. Hans Christian Andersen, en enkel skomakares son. Så jag bestämde mig för att hålla ett litet improviserat tal till konungapar om kärleken. Rubriken hade jag kommit på själv. Amor omnia vincit. Kärleken övervinner allt. En hyllning till kungaparet från mig och det danska folket. Ja, vackert tänkt. Hade ni informerat folket? Jo, jag börjar. Jag börjar. Så jag börjar. Visst. Eders kungliga högheter. Framför er står en enkel diktare som vill tala till er om kärleken. Låt honom få säga några ord som hyllning till er. Och detta under rubriken Amor omnia vincit. Kärleken övervinner. Ja, och så gör jag då en liten kortare konstpaus för att liksom öka på spänningen. Och så öppnar jag munnen för att ta sats. Och tappar mina löständer. Precis! Det var också drottningens första kommentar. Nej, men ni skämtar väl? Man skämtar inte om sådana saker. Har ni någonsin hört någon skämta om löständer? Ja, faktiskt. Fast inte i våra kretsar kanske. De eländiga som tvingas ha löständer skämtar bara i fall inte. Mina är ju dessutom ont, de passar inte riktigt. Problemet, fru Heiberg, det är alltså om man gör den övre rundningen flatare så minskar sugförmågan. Men gör man den högre så kan det bli sår. Och då får man korrigera valvet. Ja, valvet kallas det. Men det sår jag har fått, alltså här uppe i själva valvet, kan ni tänka er en kyrka, fru Heiberg? Kyrka? Ja, alltså jag brukar ofta tänka på det som en kyrkas valv. Men det sår jag har fått, alltså har ni... Det vill jag inte veta. Vill ni inte veta? Bryr ni inte om mig? Jo, men... Ja, man tänker att min mun är en kyrka. Jag vill inte höra. Men blir det sår så gör det ont. Om ni inte kommer till saken nu, Andersen, så tvingas jag kalla på min man. Ja, det vore väldigt snällt om ni tror att han är intresserad. Nej, men jag blir vansinnig. Men det är ju så här ni ska hålla tal, kärleken övervinner allt och så tappar ni dem. Och sen, Andersen, vad som händer sen, det är det jag vill höra, ingenting annat. Jag tappar dem rakt ner på mattan. Förstår ni vad det betyder? Absolut inte. Där står jag, lamslagen. Jag böjer mig ner och försöker samla ihop dem och försöker sätta i dem hela hovet framför. Och jag känner med hela min varelse hur upprördhet och medkänsla strömmar emot mig från alla håll. Men också, ja, små skratt. Kanske hör jag fel, men bara misstanken om att någon skrattar åt min olycka. Man sålar, förstår ni? Detta sår, visst? Man hör inga ord, men sålet är fruktansvärt. Det nästan dånar i mina öron. Så jag som sagt sätter i dem. Men då känner jag att mattan har varit dammig.
damm, ludd i munnen. Ludd från mattan. Så jag försöker börja om mitt tal, en diktares hyllning till försteparet och kärleken. Jag säger amor omnia vincit, kärleken övervinner. Men det går inte att hålla tal till kärleken om man har fått damm på lösgommen. Nej, det är strävt, damm, torrt. Så där står jag, en enkel diktare. Framför de kungliga. Det är en mardröm. Ja, så brister jag i gråt. Ja, men det förstår jag. Det skulle jag också ha gjort. Man för mig till en stol. Och nej, men sitt för Guds skull. Man ger mig ett glas vatten. Ja, ni borde ha fått en konjak. Jag dricker aldrig sprit i samband med ett uppträdande. Ett glas vatten. Man baddar min panna som man vore sjuk. Konungen stryker lugnande sin hand över mitt hår och besvär mig att inte gråta mer. Och drottningen försäkrar att hon hade mycket stort utbyte av talet. Ja, så långt hon nu kunde följa det. Så jag faller på knä, kysser hennes fot. Mm, och försäkrar att jag är rörd och tacksam. Frilla. Hon är ingen drottning, hon är en frilla. Går ni och kysser danskan på fötterna? Nej, hon hade skor på sig. Ja, då kan jag säga. Det hade ni tur, Andersen. Men jag kan ju ändå inte fortsätta talet. Det är någonting har gått fel. Det är som om jag... Anslagit fel ton. Ton? Någonting sånt. Det är klart det där med löständerna var inte den bästa början. Men sluta nu räcker det. Men tänk ändå att kungaparet och hela hovet ändå har detta överseende med mig. Hur fel det än blir för mig. Ja, det kan ju spela in att ni är ett världsberömt geni. Tror ni? Ja! Det är en hypotes jag har. Att en konstnär som ni ska behöva slicka fötterna på den suggan, du tror inte det är sant. Det är inte sant! Det förnedrar oss allihop. Men förlåt. Förlåt. Det är klart det fanns ju kungens skor. Men jag är ju världsberömd för fel sak. Fel sak? Ja. Sagor för barn, det är ju inte riktigt... Det räknas ju inte. Inte riktig litteratur. Det som räknas, det har spelats på det kongliga. Riktiga pjäser. Och så. Men dra åt helvete. Förlåt, fru Herbeck. Men ibland tror jag inte att ni är riktigt klok. Ni är ju så omdömslösa att ni borde stoppas upp och visas på cirkus. Men sagor räknas ju inte på samma sätt. Ah, det finns så mycket skit som räknas. Ja, eller hur? Tonvis! Med litteratur, tonvis! Det är ju det som är själva problemet, Andersen. Och så ska ni öka på den skiten med någon högandlig smörja för det kongliga. Det har vi tillräckligt av. Håll er till sagorna, Andersen. Det är stor konst. Ah. Andersen. Mm. En enda liten saga kan förändra en människas liv. Men någon dramatiker, det blir ni aldrig. Aldrig, aldrig. Varför det? Varför det? Varför det? Därför att ni har en alltför kvinnlig natur. Ja, det är kanske sant. Jag har ju aldrig berömt mig av att äga en manlig natur. Tänk om jag kunde skriva en vaudeville lika bra som er man. Det skulle nog räknas. Han skriver inte mer. Men varför skrev ni sagorna då? Om ni inte tycker att de räknas, varför? Vad var avsikten? De. Nej, de hade jag ingen avsikt med. De skrev jag bara för att jag var lycklig. Och pjäserna för att det är litteratur och räknas? Ja, ungefär så. Det är kanske därför de är så otroligt dåliga. Era pjäser är otroligt dåliga. Säg inte så, fru Heiberg. Snälla, söta fru Heiberg. Säg inte så. Ni är Danmarks främsta aktris.
Ni och er man bestämmer ju vad som är bra och vad som får spelas. Vill ni inte tänka lite vänligare om mig? Varför kan ni... Det är styggt av er att tänka så. Snälla. Tigg inte. Tigg inte. Ni får inte tigga på det viset. Jag mår illa när jag hör er tigga så. Har ni ju varit ödmjuk över ingenting? Jag blir rasad. Som om jag hade ansvar för er. Som om vi var syskon. Och kissa på foten den där. Ja, och den feta imbecille som hon håller i nosring. Fru Heiberg, kungen! Ni kunde gott ha lärt er spelets regler, Andersen. Annars tar de oss aldrig på allvar. Spelets regler? Ja, det har jag fått göra sådana som vi måste göra det. Fru Heiberg, föraktar ni mig? Men... Fru Heiberg... Om man är som jag... Om man är född i ett kärr och kärret är mörkt och fullt av dy och förruttnelse och det luktar. Om man är en liten sumpplanta, en kärrväxt som aldrig har sett solen och det stinker och det luktar. Och aldrig någonsin har sumpplantan sett solen. Men uppåt vill den. Till solen. Har ni sett en sån planta någon gång, fru Heiberg? Det är fula växter. Fula. Fula. Ingen gras. Ingen charm. Men de sträcker sig uppåt. Kärr, har jag sett. Men som planter. Tätare nu. Är hon sjuk? Jag ser att ni mår bättre nu, Andersen. Jag har berättat allt för er hustru. Allt? Ja. Det ska man aldrig göra. Herr Andersen ska strax gå. Han har just berättat om sin sista uppläsning för kungaparet. Jag vet. Det väckte starkt intresse. Han skriver i natt. Ja. Och du? Du sitter och väntar. Ja, just det. Som vanligt. Jag har nästan glömt bort hur det kändes att skriva, men... Herr Andersen, ja. Herr Andersen är så kreativ. Naturbarn är så oerhört populärt med kreativa naturbarn just nu. Jag undrar bara över en sak. Vad skulle egentligen det där talet ha handlat om ni inte hade tappat era demosthenesstenar, så att säga? Om kärleken skulle det handlat. Om familjen. Jag skulle försöka teckna min dröm om kärleken. Jag tror egentligen att talet skulle ha handlat om er. Om familjen Heiberg. Amor omnia vincit. Oh, herregud. Jag börjar tro att vi hade tur. En familjetavla från 1856 om ett äktenskap som ert, fyllt av klokhet, bildning och värme. Makarna Heiberg. Det är kanske bättre än kungaparet. Jag är så dum. Jag såg inte.
Tänk om ni skulle kunna hjälpa mig. Tänk om det inte är för sent. Om en slump har fört mig in i ert äktenskap. Jag skulle kunna... En familjetavla från mitten av det 19:e århundradet. Fint tänkt. Eller hur, Hanne? Ja. Det var snällt, Andersen. Men nu byter vi ämne, tycker jag. Det är sent också. Familjen. Kärleken. Som övervinner allt. Som en förebild. Jag skulle kunna göra det i form av en pjäs. Den skulle kunna spelas på det kongliga. Som ett tal till kärleken. Då gäller det att ni inte tappar tänderna en gång till. Låt honom vara. Vilken känslostyrka. Ni verkar ha funnit varandra. Herr Andersen, ni är ju så entusiastisk som en storväxt elefantunge som har hittat en ny porslinsbutik. Har inte sönder någonting bara? Vad menar ni? Jag menar, jag tror inte att det blir en bra pjäs. Ni vill inte ha den heller. Jag bad fru Heiberg att hon inte skulle vara så skoningslös i sin dom över... Ja, vi tjänar ingenting till. Ni är så hård! Ni är så hård! Ni är så hård! Herr Andersen. Ja? Får jag avbryta? Ja, det har ni redan gjort. Jag förstår att ni tycker illa om mig. Det är en sak. Men nu måste jag göra detta klart. Det finns ett uttryck som heter god smak. Det bygger på eviga värden. Ja, god smak bygger på eviga värderingar. Eviga värden? Ja. God smak. Det lär man sig inte i gränderna. Grändernas och krogarnas språk är det nedersta skiktens, det tillfälliga tankarnas språk. Det är icke bestående. Sagornas språk ibland. Folkets. Men vi som svarar för den goda smaken, den bestående konsten, vi måste vara tuktomästarna. Föra kamp mot det folkliga språket och den dåliga smaken. Mot bristen på självbehärskning. Mot det folkliga talets råhet. Det är det vi är till för. För att fastslå vad som är skönt och vad som är fult. Varje gång ni slagit fast mig har det gjort ont. Kan inte nöja er med sagorna, herr Andersen? Där får ni så folkliga framgångar. Varför då absolut försöka bli teaterdiktare? Han kanske är bildbar. Kan läras upp som jag. Ja. Hanne, jag har lärt dig vad god smak är. Du är mitt finaste konstverk. Mm. Men ändå är det ju endast förbindelsen mellan fel och fullkomlighet hos människan. Relationen däremellan som skapar en människa. Som skapar just det mänskliga hos människan. För är vi inte innerst inne lika fint nyanserade som plantorna? Hos vilka vi sällan ser ett rent vitt eller ett rent svart blad, nej. Har icke också den vitaste liljan några av de andra färgerna i sin schattering. Mm. Har du inte ett vackert språk, herr Andersen? Nästan fulländat som blomblad och så längst inne en liten vacker fientlig kniv. Det var vackert, Hanne. Men var det sant då? Det var så vackert så jag glömde höra efter vad du sa. Ska jag översätta då? Jag kan översätta. Vad som är stil, vad som är smak är konstant. En konstant, det är evigt. Som arkimetern. Som vadå? Arkimetern. Arkimetern är den grundenhet för mätningar som definieras som en 10 miljontedel av jordmeridianens längd, kallat en meter. Definierad som avståndet vid 0 °C mellan ändarna på den meterstock, den prototyp som bevaras i valvet i Pavillon Breteuil i Paris. Arkimetern. Metrarnas meter. Urmetern. Alla metermått utgår från denna prototyp.
det smått i eviga. Så bedömer man. Den goda smakens mått. Vi dömer efter dessa oföränderligheter. Efter en konstant. Aha. Nu förstår jag. Arkivmetern. Ni kan så mycket. Ni har läst allt. Och allt det där har ni vetat hela tiden. Inte sant? Jag måste få anteckna. Ska vi se. En tiondel av jorden. Jordmeridianen. En konstant, oföränderlig, god smak. Precis som en smakdomare. Som ni. Som en arkivmeter. Som ni. Som jag. Arkivkritiken. Den som måste bestämma vad som är god smak, han måste vara oföränderlig. Som en arkivkritiker. Tänk om jag skulle skriva en saga om arkivkritiken. Den oföränderlige arkivkritiken. Han börjar i Köpenhamn. Står på kongens nytorv utanför det kongliga. Så utsätts han för en rad fruktansvärda olyckor och prövningar. Han bortförs av rövare. Det kommer en hagelstorm. Hans skepp förliser. Nära att drunkna. Men han spolas upp på land och där överfalls han av vilda djur. Ormar, skorpioner. Han räddas. Då nya stormar. Han hamnar mitt i ett krig. Han beskjuts. Fältsjukhus. Han drabbas av pesten, får utslag över hela kroppen. Gräshopper, gräshopper. Fältsjukhuset brinner ner, alla dör runt omkring honom. De dör, och så kommer gräshopperna igen. Han flyr i snöstorm. Indianer på jakt. Små män på höga hästar. Han hejdas och skalperas. Då kommer en buffeljord och trampar ner honom. Och han flyr upp på en bro, men bron rasar! Till sist är arkivkritiken tillbaka i Köpenhamn och han står återigen på kongens nytorv och är exakt densamme, oföränderlig. Oförändrad. Han är... Nej. Nej. Jag förstår. Då får jag väl lämna er åt er själva. Har jag sagt något galet, fru Heiberg? Har jag sagt något galet? Ja. Ni är inte helt lätt att komma underfund med, herr Andersen. Men jag tror jag har sagt något fel. Alltså, gjort honom ledsen. Eller så. Han får ju bara bekräftelse. Han tror att ingen behöver honom längre, inte ens hans åsikter. Herr Heiberg. Alla tycker jag är så naiv. Jag vill ju bara att man ska tycka om mig. Jag vill bli älskad. Så ovanligt då. Och hur föreställer ni er kärleken då? Herr Andersen. Ni vet ju.
att jag inte har så stor erfarenhet. Men jag tänker nästan jämt på det. Och då föreställer jag mig det som... En tavla. Ja, ungefär som om ni och herr Heiberg satt här en kväll och talade. Så fint och varmt. Jag skulle vilja ha det som ni har det. Och då skulle jag vilja att... att min älskare och jag satt så där lite i varsin länstol med lampan som sken från sidan på kvällen. Och... först skulle min älskade läsa någonting ur en bok. Och sen... skulle hon säga någonting med egna ord, ungefär som var likt det där ni sa nyss. Sådär som... är vi inte som plantorna, bland vilka vi sällan finner ett rent vitt eller rent svart blad? Och då skulle jag... genmäla någonting skarpsinnigt eller vackert. Och det skulle hon besvara med sin vackra röst. Och sen sa hon det. Och då sa jag... det. Ja, så skulle vi hålla på. Sitta där och genmäla i lampan hela kvällen. Så föreställer jag mig kärleken, fru Heiberg. Herregud. Herregud. Åh! Genmäl. Men ni vill väl inte ha? Mm. Ni tänker att det ante mig. Hostmedicin. Skådespelerska måste vårda sitt organ. Ni vill inte ha här. Ja, var ju en väldigt bra idé ni fick här, Andersen. En väldigt bra idé. Kärlekens makt. Om den Heibergska familjen. Så ni vet vad kärr är. Och sumpplantor. Jag läste er självbiografi i höstas. Där ljuger ni tydligen som en häst då. Ja, det var ju bara vackra och rörande historier. Mor, hon var fattig och ädel. Satt på fattigstugan, omgiven av fattiga men ädla. Farfar, han var idiot men han var ädel ändå tydligen. Och på gården växte ett pilträd. Men var får ni allt ifrån? Det stämmer inte. Nej. Men det är det vanliga. Ingen vågar röra vid smärtpunkterna. Smärtpunkterna. Och till slut så kan man inte. Och då är allting borta. Smärtpunkterna? Ja, men det var åt helvete, Andersen! Förlåt. Förlåt. Förlåt mig. Det är så här, Andersen, att jag är lite otålig. Jag är i obalans. Man driver en... hetskampanj mot mig och min man. Man säger att vi har för mycket makt. Alla pratar skit om oss. Och ju allt detta hat. Alla säger att jag är en häxa. Nej. Jag var inte sån förut. Vi har ju inga fiender. Så roligt. Alla älskar er ju. Utom några som hatar mig av rent konstnärliga skäl. Konstnärliga? Allting som händer på det kongliga har rent konstnärliga grunder, herr Andersen.
Som till exempel här primörskådespelaren Dr. Rye. Ja, Dr. Rye. Han har av rent konstnärliga skäl varit fiende till mig hela mitt liv. Han menade att jag är högmodig och saknar all talang. Det har han tyckt ända sedan den dag jag var 13 och han slet in mig i en skrubb på det kongliga, knäppte upp gylfen och bad mig suga av den. Det är vad jag kallar äventyr för ett barn, herr Andersen. Men fru Heiberg, vilket språk! Ni menar väl vilket svin? Ja, det är klart. Lugn, jag hann undan. Ja, sån tur. Mm. Herr Rygö började i detta fall av rent konstnärliga skäl tycka illa om mig. Jag var för snabb. Men på teatern måste man ibland vara mycket snabb. Men om herr Heiberg hörde er berätta detta, han med sin... Avsky för det råa. Men herr Heiberg, han hör inte. Och ni kommer inte att berätta för herr Heiberg. Han kan vara otroligt känslig för förtal av sin hustru. Det skulle såra hans ära. Mm-hmm. Och då kan han bli ytterst långsint och jag också. Men nu på den här rösten blir jag lite rädd. Lugn bara. Kärleken övervinner allt. Jag mår inte så bra, jag tror. Jag tror jag vill gå hem. Det vill ni inte alls. Inte än. När jag vill att ni ska gå hem, då vill ni gå hem. Fru Herberg, jag förstår det inte riktigt. Är ni ute efter mig? Ni vill inte vara elak mot mig. Jag tror att ni kommer att bli elak mot mig om ett par minuter. Andersen. Er vill väl ingen vara elak mot? Ni är ju så. Har ni överhuvudtaget mött någon ondska? Hela mitt liv. Hela ett liv. När mamma skickade mig till klädesfabriken i Odense så ville de andra arbetarna inte riktigt tycka om mig. Så jag tänkte, om jag sjunger några små visor och dansar till. Så jag sjöng. Med min höga, klara stämma som väckte allmän beundran. Sen sa de om att min stämma var så hög att jag nog var en flicka. Så de tog fast mig och... Jag knäppte ner byxorna på mig för att se efter. Och mönstrade mig. Men sen så släppte de mig för att jag skrek så hyggligt. Jag drömmer fortfarande om det. De kommer efter mig i drömmen och ute efter mig. Så var jag skämmas. Ni är väl inte ute efter mig, fru Herberg? Jag är inte ute efter er. Ni är ju så älskad. Andersen, i vartenda slott runt om hela Europa. Ni är ju en riktig favoritpojk. De tycks ha ett otroligt behov av geniala klumpfötter som ni. Precis så där ska en riktig konstnär vara, tycker de. Felet med er är bara att det blir så tydligt och det gör mig så illa berörd. Vad är det som blir tydligt? Jag vet inte, men det blir tydligt, Andersen. En riktig konstnär borde inte fnaska så tydligt. Jag skulle aldrig kunna göra det lika elegant som ni. Som jag. Nej. Nej, det är klart. Hostmedicin.
skådespelerska måste gå. Ni vill inte ha i alla fall. Andersen. Att tappa löst händerna, det är mänskligt. Men det där med dannerskan. Hon dansade uselt. Hon var ett fnask redan då. Herman! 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 Han är inte här! Herman! Men var är han? Han är död! Herman! Ja, Herman! Herman. Han är död! Herman! Död! Herman. Han är död! Ja, Herman! Ja. Vem är Herman? Ja, vem var Herman? Herman! Herman var en äldre herre! Ja. Som tyckte om små flickor, mm. Eller hur? Ja! Ja. Pappa och mamma hade krog med dansarna. Ja. Och så var det kväll och pappa var full. Och så kom Herman och lyfte ner mig från björnbordet. Herman! Det blev hans död! Fattar ni? Absolut ingenting. Han tyckte om gröna små frukter. Och jag var en. Var det er far som slog ihjäl honom? Pappa, men inte klok. Han slog aldrig någon annan än min mor. Nej, då så. Jag blev orolig. Så barnen förstås. Ja, det är klart. Nej, det här är så konstigt. Han slog alltid mina syskon, men aldrig mig. Varje kväll så var han full och då slog han de andra, men aldrig mig. Fin och känslig människa. Han blev till exempel så ledsen varenda gång han hade slagit dem. Varje morgon så vaknade han bakfull och ledsen och då måste jag dit och trösta. Ja, och min syster och jag, vi skulle dansa på biljardbordet. Grät och grät, men upp skulle man. Åh, satt alla fyllen och fnask, glodde och skrek och där skulle vi små flickor dansa. Och gud, jag skämdes. Alla snuskiga kommentarer om små trosor och allt. Allt sånt där. Pappa, han var ju full som ett ägg, han begrep ju ingenting. Dilla om blivande stjärnor. Ända tills Herman kom och lyfte ner mig. Från biljardbordet. Men dog han av det? Nej, hur skulle han göra det? Men ni sa ju det. När livets kvällssol lyser på barndomens minnen, då får dessa en guldglans. Ett skimmer som försonar och värmer. Som min make brukar säga. Kanske borde vara så, liv som renats från tillvarons smuts. Det är en konstig tanke. Det är en konstig tanke. Upp skulle vi, upp skulle vi. Och då en dag satt där den här ensam vid ett bord. Han hette Herman. Jag var 9 år då. Alla fnasken sjöng och jag grät och grät och dansade och dansade. Och då lyfte Herman ner mig från biljardbordet. Egentligen så lyfte han bara mig ur ett liv, men in i ett annat. Först trodde jag att han skulle kladda, men det gjorde han inte. Inte då. Han bara stod där och fixerade mig med sina stora, fuktiga koögon. Talade med mamma. Pappa var så full. Han skulle bli min välgörare, sa de. Han skulle betala. Betala. Vet ni vad en välgörare är, herr Andersen? Ja, det är en som man måste vara tacksam mot. Som drar upp en ur kärret. Men man får betala. Har ni betalt era välgörare, Andersen? Mm? Och jo, förr eller senare, man får alltid betala på något sätt. Betala. Jag vill gå hem. Är ni rädd? Ni är rädd. Rädd, rädd. Men det här, det är kärlek, Andersen. Titta på mig. Titta på mig, för helvete. Herman, han hade stora, fuktiga, kärleksfulla ögon. Och tjock pussmun. Varje dag så kom han och hämtade mig när jag skulle till teatern. Jag var ju balettelev. Lång, blöt puss. Och hålla lilla hand i handen och så gå. Kärleken, Andersen, den övervinner allt. Allt. Ja, jag kunde höra alla kommentarer om oss. Han med sin fästman. Vad vi hade för oss, det var precis som alla visste. Vad som om alla visste. Skammen. Skammen. Varje gång han kom skulle han ha en lång blöt puss, hon lilla. Shabbat shalom, shabbat shalom. Lilla Hanne, vad du är söt. Lilla Hanne, hon skulle läras upp. Shalom.
inte bli vulgär, nej. Lilla Hanne skulle inte läras upp till finask. Hon skulle inte kunna några snuskiga historier. Skulle inte dansa på biljardbordet! Skulle inte dansa på biljardbordet! Och ni skulle hört alla sagor jag har hört som barn, Andersen. Har ni hört den här? Pojke sätter på flicka ut i skogen. Jupp, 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 jupp. Och så är han färdig, knäpper gylfen. Och så säger han, om jag hade vetat att du var oskuld skulle jag ha tagit längre tid på mig. Reser sig flickan, rätta till kläderna. Men hade jag vetat att du haft mer tid, då hade jag ju tagit av mig underbyxorna. Och bäckar inte nu, Andersen. Så oskuldsfull är ni inte. Någonting måste ni ha hört och lärt. Mm. Ni har ju en moster i Köpenhamn som har bordell. Där har ni väl bott en del, inte sant? Men det gör inget. Det gör inget. Hela Köpenhamn är ett horhus. Men Herman, han betalar. Det skulle bli fin. Hålla handen. Pussa hans blöta mun i kammaren. Små tioåringar är konstiga. Jag vill inte höra mer. Jag vill inte höra mer. Men det är så konstigt. Att man är så bunden till någon man hatar eller föraktar. Man vet ju att alla glor och pratar och det är som att gå en evig promenad genom helvetet. Man hör alla som skrattar bakom ens rygg och då är det precis som man växer ihop. Eller nej, man brinner ihop. Man brinner samman i förnedringen. Man brinner samman. Det är nästan som... Som kärlek. Kärlek? Eller, ja. Avsky och lockelse och skam och kärlek. Men sen räddades ni av herr Heiberg. Ja. Han tyckte också mycket om den gröna lilla frukten. 7 år betalade farbror Herman för mig. 7 år höll vi på. Sen var jag 15. Då var det slut. Jag tror att han ville ta en kniv. Skära loss mig från någon värld. Ja, så att han kunde behålla mig. Ett könsstycke. Ett könsstycke. Förstår han det? Små flickor med sensuell utstrålning, de lär sig snabbt vad de är värda. Han kom hem till oss och grät och bad att jag skulle tala med honom. Jag teg bara. Då sa han att han ville dö. Så när Heibergs fria brev kom så lät jag Herman få läsa det. Jag vidrade att det skulle göra ont. Så att han brändes bort från mig. Jag satt alldeles lugnt och såg på honom. Så läste han brevet. Och så blev han alldeles vit i ansiktet. Så gick han. Ja, han var sjuk. Han var sjuk. Ja, men han kom nästan varenda dag och så bara stirrade på han på några minuter så gick han. Jag
skrek åt honom att han var en snuskhumre, låste in mig. Jag var så rädd. Jag var så rädd att han skulle förstå. Har man gått genom helvetet hand i hand, då brinner man samman. Då kan man inte bli fri. Förut så var jag en liten hund som han drog på, men nu var han en liten hund. Jag tyckte om att plåga honom. Jag tyckte om att plåga honom. Det var nödvändigt. För brinner man samman, då blir kärleken sån. Nästa dag samma sak, så kom han och somnade han på soffan. Jag satt i mörkret på golvet och strök med handen mot hans arm. Jag hade kört ut alla andra. Mamma trodde jag var sjuk. Alla var rädda för mig. Alla var rädda för mig. När han vaknade så skrek jag att han var snuskummer som tafsade på småbarn. Jag tyckte så mycket om honom. Så mådde jag så illa när jag såg honom. Alltså, ansiktet var alldeles vitt och uppsullet. Som en död som har legat så länge i vatten att man kan lyfta bitar av hud och kött från huden. Huden var liksom alldeles tjock och degig och ansiktet alldeles uppsvällt. När han vaknade så försökte han stryka mig över kinden. Då bet jag honom i handen så han blödde. Jag minns fortfarande hur han smakade. Minns precis. Och jag bara skrek att han luktade. Jag tvättade dina skitiga förbannade gubbkalsonger. Och då såg han på mig som ett djur. Och sa att han älskar mig. Då sa han, jag ska ta livet av mig. Gör det, gubbjävel, svarade jag. Alldeles lugnt och lågt så han skulle tro mig. Gör det. Tänker du dränka dig eller tänker du hänga dig? Tyckte om honom. Tyckte faktiskt mycket om honom. Och så sa han, jag ska ta livet av mig. Men först så ska jag skriva dig ett långt brev och förklara alltihop så att du förstår, han lilla. Då sa jag, typiskt dig. Alltid kommer någonting emellan. Aldrig kan man lita på dig. Då såg han bara på mig. Och så sa han förlåt och så gick han. Sen kom de och sa att han var död. Han hade tagit en pistol och stoppat in den i munnen och blåst bort hela bakhuvudet. De lät mig få se honom. Han hade en berlock runt halsen. Och där så hade han en lock av mig. Han hade blåst bort hela bakhuvudet. Jag satt alldeles lugnt och såg på honom. Bara hans ansikte. Med hans motbjudande, vädjande glosögon var alldeles orört. Jag var alldeles lugn. Jag var som en tunn ishinna började växa på mig. Jag tror det var då jag började dö. Ni gjorde varandra illa, fru Herberg. Konstigast var att han bara var 27 år när han dog. Vi var båda så unga när vi dog. Varför gjorde ni varandra så illa? Fru Heiberg. Lite svårt att få
fasansfulla. Vad jag faktiskt kände. Jag faktiskt kände lust. Jag kände faktiskt lust efter honom. Skulle ni inte skriva om kärleken, Andersen? Kärleken som övervinner allt. Då måste man gå tätt in på som man ser. Tätt in på. Då ser ni. Jag är också nyfiken, Andersen. Så titta nära. Vad ska jag se? Vad ska jag se? Kom här. Tänk att vi dansar tillsammans igen. Ja, att vi dansar. Nej, men Andersson, kom, vi dansar. Vi dansar med menuetten och Ebbele. Ja, det gör vi. Kolla, menuetten och Ebbele. Ebbele, Ebbele, hej. Det var så länge sedan. Men nu ettan och elver, Anders, det måste ni kunna. Ja, det... Alla danska ska kunna den. Jo. Hela danska kynnet nationalstäsch. Ja. Och position. Och buga mot kungen först. Andersen. Ja. Knapp. Ja, visst. Exakt. Tänk att vi har dansat tillsammans. Ja, vilken lycka att ni inte fortsätter. Ja, va? Nej, men gud, minns ni premiären, Andersen? Minns ni premiären? Det var ju så otroligt. Ja. Kärringarna grät, ja. Gubbarna snöt sig. Och det gick som en våg av kärlek. En våg, ja, av kärlek från salongen upp på scen. Vidare rakt in i kungalogen. Heiberg. Han kunde han. Och inte tappa han löständerna heller. Nej. Åh, herregud, vad fick han för tack för det? Jag bara frågar, vad fick han för tack för det? Se på det kungliga fejet nu. Han förföljer mig i Heiberg. Han hjälper våra konkurrenter. Han ger ju pengarna till hovteatern. Och så går ni i kysse danerskan på foten. Jo, men jag har ju bett om ursäkt flera gånger. Oförlåtligt. Att skriva Elberhöj. Ha. Ett mästerverk. Ja, det är det. Ett mästerverk. Ja. Nej, det här är en hyllning till en kung. Ja. Det är rätt hyllning. Vi har fel kung. Ja. Om vi får rätt kung, då blir det rätt hyllning. Nu är det helt fel, förstår ni? Precis, helt klart. Mm. Rätt och fel. Eller, ja. Mm. På ni igen. Gud som bultade. Men jag tror det var Heiberg. Det är samma sak. Såna här nätter sitter han vid takfönstret och stirrar på stjärnorna.
Alldeles ensam i mörkret. Han rör sig inte som han vore förstenad. Iskalla stjärnor och bara is omkring honom. Han är så förtvivlat ensam. Herr Heiberg? Men han har ju sån makt, hur kan han? Nej. Den bryr han sig inte om längre. Jag tror egentligen han skulle vilja vara en genial bydår och bara isen rämnade. Undrar varför han bultade, egentligen. Käppen. Käppen? Fasansfulla käppen. Han har en käpp. Kryckan är ett varghuvud. Vitt elfenben. Käftarna står öppna och tänderna spretar som en varg med rabies. Så har det blivit för honom. Alla har vargtänder. Allting stinker död. Vad har vi gjort med honom? Är det mitt fel? Är jag? Man gör så konstiga saker med varandra, herr Andersen. Det är inte lätt att bli till is. Förr skrev han vad du vill. Och vansinnigt roliga, lustiga små sångstycken som man kunde. Förlåt. Tänk vad lika han är. Lika? Ja. Ja, ni har ju samma blick. Formen på händerna, det är samma. Något över pannan. Så jag ska kunna tro att ni var syskon. Ja, fast han är mycket, mycket äldre. Jag menar, det är mera far och dotter. Jaha, där kom det. Ni har nästan samma namn. Johanne, Louise, Johan, Ludvig. Det verkar ju nästan som er mor har döpt er efter honom. Hon kanske beundrar honom. Hur då? Ja, läste hans dikter eller... Han hade väl debuterat redan då? Låt bli min mor. Hon kanske kände honom. Låt bli min mor, Andersen. Va? Hon har inte gjort det någonting. Jag är stolt över henne. Det är en av de märkligaste kvinnor jag har känt. Ni ska ge fullständigt blanka fan i min mor. Men vad har jag sagt? Ge fan i min mor! Uppfattat! Jag tål inte att man talar hårt till mig! Då börjar jag gråta, jag tål inte kritik! Det struntar jag fullständigt. Gråtnumret kan ni dra för någon annan än mig. Jag hatar när man petar på någon jag tycker om. Man ska inte skämmas för sina föräldrar, Andersen. Tjusigt att ni skriver så vackert om er egen mor. Men ni borde inte ljuga om henne. Ni skäms. Alltså, ljuger ni? Ljuger jag? Var hon inte en liten fyllekäring då som fick delirium och söp ihjäl sig på fattighusrestet Odense? Jo, det vet ju alla! Det är väl ingen fel med det, men ni borde ha hälsat på henne någon gång istället för att åka Europa runt och slicka baronerna i röven. Jag skäms inte varandra, det är lögn, det är lögn, det är lögn. Ni ljuger och förskönar. Nej, hon... Hon dog i delirium och ni var lite generad. Varför det? Det är väl ingenting att skämmas för. Min far dog av samma sak. Men jag försöker inte ljuga bort det faktum. Andersen, vi som är födda nere i kärret, vi får inte göra oss ovärdiga. Vi inte skämmas. Nej. Inte förnedra oss. Ni, kan ni säga som att ni har haft så fina läromästare. Ni kan ju... Tänk, jag beundrar er, fru Heiberg. Ni gör er aldrig löjlig. Men så tillhör ni den lilla härskande grupp i Köpenhamn som kan tillåta sig den skarpaste klarsyn. Ja, just det. Jag klättrar som en hel kar. Det är det oanständiga. Vad är det ni ville säga, lille Andersen? Jag skämdes inte bara det! Spotta inte på mig. Det är så oläckert. Åh, fru Heiberg, hur kan ni kränka mig så? Jag skämdes inte för henne, men ni är hjärtlös, hjärtlös! Men jag säger bara, akta er, akta er. Nu ser ni ner på mig, nu kränker ni mig, men rätt vad det är så vänder lyckohjulet och då ligger ni där nere och då är jag där uppe och då ska jag krossa er. Jag ska krossa er, min lille väg. Jag ska krossa er, jag ska krossa er! Andersen, nu skulle de små barnen höra er. Helt igenom helgonlik är ni alltså inte. Ni kan ju vara riktigt ondskefull, riktigt elak, så roligt. Jag är inte sån, inte av naturen. Det är ju ni som har lockat mig till, jag är inte sån, inte av naturen. Löjligt.
Alla tar vi oss fram, fru Heiberg. Ta la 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 la. Man dansar på olika sätt. Man måste lära sig stegen. Och betala får man också. Vet ni när jag såg er första gången? Nej, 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 inte på teatern. Nej, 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 nej. Det var samma höst som jag kom till Köpenhamn, september 1819. Jag såg er ute i Dyrahaven. Liten flicka, hur gammal kan jag ha varit? Ja, kanske 8 år. Men ni var ett så påfallande barn. Vet ni det? Vad vill ni? Det var under judepogromerna. Hela Köpenhamn. Det brann överallt. Våld, våld. Kom hopar av män med käppar. Jakten efter judarna. Fönstren sönder. Små affärer började brinna. Ingen visste hur. Butikerna målade tecken. Jag vet inte vad som hände. Jag var inte i Dyrahavn. Skrik och brål! Man hade hittat en kvinna som sålde korv. Blodkorv. I ett tält. Jag var från landet. Jag visste ingenting. Man hade tagit fast henne. Bundit upp hennes ena arm. Så piskade man upp hennes korvringar ur korvgrytan och hängde dem runt halsen på henne. Och hon skrek. Och folk skrattade för de tyckte det såg så komiskt och löjligt ut. Fast ingen förstod varför hon skrek. Men sen förstod man. För korvarna var kokheta. Då släppte man ner hennes ena arm. Och hon rafsade och slet i korvringarna för att få bort dem. Men det gick inte. De var kokheta, hade bränt sig genom huden, genom själva skinnet. Svart blodkorv. Hon skrek och slet för att få bort dem. Men det gick inte. Och till slut. Så slutade folk att skratta och det blev tyst. Det var då jag såg er! Skämdes. Jävla lögn! Vad är det för jävla lögn här? Vad är det för sätt? Det skämdes. Det skämdes. Det skämdes. Nej, vad är det för jävla lögn ni kommer med? Jag känner igen den där typen av historier. Mina fiender, de kommer med en ny varje vecka. De vet att min mor var judin och så far bland annat. Och gör det ni också? Jävla lögn! 1819. Då är jag en flicka på 7 år. Som om ni skulle komma ihåg en 7-årig flicka som ni har sett i en folkmassa i Dyrhavn. När vi var balletteleve 3 år senare så kände jag igen. Lögner av skitprat! Ja. Ni har väl en avsikt? Ni har en avsikt med dessa lögner. Nu ska hon i säng. Jag ska bara tala om att jag har fått en fullständigt anständig, helt normal kristen uppfostran. Hanne, skrek hon. Hanne! Ni fortsätter med detta infama ljugande, Andersen. Då lovar jag att jag ska förfölja er. Av all min kraft, av hela mitt hjärta och med hela mitt förstånd. Så länge jag lever och jag kan förföljandets konst. Men om min mor kan ljuga, ni kan ljuga! Ja, åk hem till dra er mors gamla hotäck över huvudet! Sluta prata skit om sånt ni inte förstår! Anders.
Ja. Ni fattar inte hur det kändes för en liten flicka. Ni fattar inte hur det kändes för en liten flicka att plötsligt förstå att man är född i paria. Men jag lovade mig själv att aldrig skulle det ske med mig. Alltså, nu pratar jag inte mer om det. Min mor var en storartad kvinna. Hon räddade livet på hela vår familj, på mig som hon älskade. Hon hade så mycket talesätt. Och mig brukade hon alltid säga, Hanne. Nej, men Hanne, hon är ingen människa. Hanne, hon är ett fäsen. Ett fäsen. Hanne är ett fäsen. Fäsen? Det är jiddisch accent. Ja, jag förstod att du skulle komma. Förr eller senare. Hur är stjärnorna i natt? Som alltid. Mycket klara, mycket kalla. Det är väl synd att du överger dem? Ja, jag kanske störde. Ni verkar ha funnit varandra. Är du rädd för det? Nej, inte alls. Du bara undrar lite vad vi talar om, vad vi gjorde. Så kommer du in bara så där. Jag kan gå igen. Herr Andersson, jag tror att han är lite rädd för er. Otroligt intressant. Han tror att ni ska smitta mig med ert konstiga fäse. Du lovade. Det är för sent, min vän. Jag kan inte bli smittad. Men herr Heiberg, han har en sån respekt för smitta. Med all rätt. Du lovade. Hanne, du vet att jag bara är rädd för en sak. Bli osynlig. Ja. Det är väl alla. Så, herr Heiberg studerar stjärnorna. Det är spännande och intressant. Ni tycker illa om mig? Förlåt, det var dumt. Jag studerar dem inte, jag bara sitter och tittar. Ja. Inget mer? Nej, bara det. Man kan ibland finna ett slags tröst i att så många av de stjärnor man ser är döda och utslocknade. Ja, men då ser man väl inget? Jo, det gör man. De är döda sedan tusentals år, men ljuset från dem tar en längre tid på sig. Så jag ser ljuset från dem innan de dog. Fast de själva nu är svarta och döda. Det ger ett slags tröst. Tröst? Tröst. En tröst för mig åtminstone. Det har blivit så de sista åren. Det gör döden lite mindre. Det är ju stjärnorna lite mer lika oss. Lika oss? Ja, alla. Mig också. Vill jag ska komma och sitta hos dig? Jag vet inte det. Kanske jag vill. Men egentligen gör det ingen skillnad. Easy. Glashinnan snarare. Hur går det med det stora pjäs, herr Andersson? Om och om ni har vinkit. Har ni varit kreativ? Jag har förstått att jag inte kan skriva den. Det var väl synd. En pjäs om Hanne och mig. Hanne, behärska dig. Nej. Hur illa det är nu, behärska sig, Osterman. Hanne,
Har du inte tagit din hostmedicin igen? Nej, men ta din hostmedicin och stoppa upp den i röven! Jag förstår. Men om döden vet ni ingenting. Ingenting. Ingenting! Ingenting. Han är ditt porträtt. Ja. Det hänger snett igen. Du borde rätta till det. Ja, far. Blir du bra sådär? Ja. Förlåt mig. Johan. Vi har lovat varann. Vi har sagt att vi aldrig mer ska gå omkring i denna vår öken och säga förlåt. Nej, jag glömde mig. Inte anklaga. Inte fördela skulder. Inte ursäkta, inte förlåta. Inte sörja över det som inte finns. Eller aldrig skulle kunna finnas. Jo, det är sant. Går du och lägger dig? Nej, jag tror jag sitter i natt. Det är så klart, det är så skarpt och vasst och tydligt i natt. Jag tänker ofta på er. Kärleken övervinner allt, ja. Det var fint tänkt. Och vad är svaret? Och i så fall, vad är frågan? Ja, om det är någonting så sitter jag i... Nej, det är klart. Har jag varit mycket naiv? Vet ni? Han hade en dröm om att kunna skapa en människa. Precis som ett konstverk från ingenting. Forma, knåda och fullända. Och det var jag som var det konstverket. Ha? Det är en fruktansvärd tanke. Men det är en fruktansvärd tanke för honom också. Att då konstverket är färdigt behövs inte konstnären. Eller att ett konstverk kan känna en slags skam. Ja, min man och jag, vi har ett lite komplicerat förhållande. Jo, jag har kommit att förstå det. Varför kallar ni honom far? Gjorde jag? Ja, faktiskt. Än sen. Men ni har ju hört det där skitpratet. Jag visste det. Det låter så oskyldigt. Vad lika ni är, händer, panna och blick. Och att ni inte skäms, Andersen. Nej, men vad jag sagt? Nej, men gör er inte till nu. Ni fattar ju exakt. Gud, detta prat, denna smutskast. Åh, ni skulle bara se de små älskliga anonyma brev jag har fått, Andersen. Han skulle ha känt min mor. Beundrare. Umgåtts på Lilla Ramsborg och resultatet skulle vara jag. Ibland har de smort in breven med exkrementer. Vet ni vad straffet för incest är, Andersen? Ja, men jag har väl aldrig tänkt det. Döden. På hedersord, jag har aldrig hört någon antyda något ord om... Nej, Andersen och hans projekt. Kärlekens makt. Projektet. Men Andersen, ni skriver ju så mycket om era förälskelser. Och aldrig går det i fullbordan. Alltid reser era förälskelser bort. Eller också ni. Ni är rädda, inte sant? Men ni vill inte nå fram till henne.
aldrig finner den fram som vill gå vilse in i rädd. Men Andersen, det är ingenting att skämmas för. Det är ingenting att skämmas för att man är rädd. Jag försöker också skriva lite. Jag måste ju lära mig förstå varför det gick som det gick. Varför jag dog. Och så brukar jag läsa upp för Heiberg. Allt som är lågt. Allt opassande. Livets smuts. Det stryker han bort. Men jag skriver upp allt jag minns. Allt. Och så drar jag streck. Försöker jag binda samman på något? Jag vet precis. Precis som den där leken man lekte när man var liten. Man tar ett papper och så gör man massa punkter på pappret. Punkter. Och så numrerar man punkterna. Och så låter man... lilla syster, hjälpa till, se vad det kan bli för figur. Och så drar man ett streck mellan punkterna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så, ja, det brukar bli en elefant. Nej, brukar bli en elefant. Ja, Andersen. Elefantunge. Det sa herr Heiberg. Sån som klampar omkring och förstör i porslinsbutiken. Jag tycker otroligt mycket om elefantungar. Jag tycker otroligt mycket om elefantungar. Vad det blir för bild av mig när jag har dragit sträcken färdigt. Ja, fina läromästare, det hade jag. Oh, de lärde mig stegen, verkligen. Hur man tog sig fram, spelet, hela denna karriär. Allt lärde de mig. Jag blev otroligt duktig. Otroligt hatad också. Det är orättvist. Det är orättvist! Jag är väl lite ovanligt med en kvinna. En kvinna, män, de ska ju vara skitstövlar. Det är ju det normala, men en kvinna. Jag förstod ju aldrig vad jag skulle komma att förlora. Men till slut så var det precis som en... alldeles tunn ishinna började täcka in mig. En ishinna som gjorde alla ljud, alla signaler utifrån lite dova. Som om man ju varit inkapslad, en kokong av is. Allt som hade gjort ont, allt det smärtsamma, allt... plågan. Oron, alla misstag. Allt det som hållit mig vid liv. Det var på lite avstånd. Ni vet ju smärtpunkten. Smärtpunkten, Andersen. Det som gör ont, och ont är det som håller oss. Det är det som påminner oss om att vi lever. Börjar de kapslas in, då dör vi. Precis som Herman. Man får lite tjockare hud. Man blir lite mer cynisk. Erfaren. Inte så barnslig längre att man bryr sig om smärtpunkter. Först tyckte jag det var så bra. Jag hade så fullt upp med att lära mig stegen och spelet att jag var glad att jag inget kände. Jag var glad att jag inget kände. När det nästan var för sent, då förstod jag ju. Jag håller på att dö. Fortfarande kan jag ligga vaken om nätterna, Andersen. Och då är det som att jag hör. Jag hör. Signaler. Signaler utifrån. Det är som röster som svagt, hemlighetsfullt.
Vi är så många. Vi? När jag var liten så sa mamma: Hans Christian, du tycks tro att världen försvinner när du blundar och kommer tillbaka när du öppnar ögonen igen. Ja, ja, sa jag, men är det inte så? Nej, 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 sa mamma. Men om du tror det, så kommer du mycket ensam. Mycket, mycket ensam. Jag tror inte jag är rädd för kärleken. Jag tror inte jag är rädd för kärleken. Jag tror inte jag är rädd för kärleken. Det kanske... Jag kommer inte ut. Jag ska gå hem. Snälla, vänta. Snälla. Jag har förstått ikväll att det var ett dåligt tal jag var på väg att hålla. Det jag skulle ha sagt, jag skulle istället berätta en saga. Om oss. Om oss? Jag skulle ha sagt: Nu vill jag berätta sagan om snödrottningen. Om de små syskonen, Hanne och Hans. Och de älskar varann. Mycket. Men där uppe i himlen så slår en dag en ond ängel sönder en spegel. Det är den spegel som gör allt vackert fult, allt varmt till kallt, allt liv till död. Och skärvorna far genom luften. Och Hanne får en liten, liten skärva i ögat. Så hon förlorar förmågan att känna kärlek. Några går det så för. Andra kan bara se sig själva, kan bara se inåt. Men Hanne går det värst för. Så hon reser bort. Och kommer till sist till snödrottningens sal. Golvet är av is. Hon är av is. Hjärtat är av is. Och hon lägger ett pussel. Av isstycken. Hon ska försöka få ihop ett ord. Kärleken. Men det går inte. Det går inte, så hon sitter. Där sitter hon. Ända tills hennes lillebror hittar fram till henne. Till sist så kommer lillebror. Och han ropar: Men hon hör inte. Och då börjar han gråta. Och en tår faller in i Hannes hjärta. Och plötsligt. Lillebror. Varför kunde du? Han
Hanne, lilla, inte gråta. Det är jag som brukar gråta, Hanne. Varför kom du då? Kom med tidigare. Varför kunde du inte ha kommit tidigare? Kunde jag ha varit min lillebror? Nu skulle vi ha haft. Skulle ha sluppit vara så hemskt rädd. Jag skulle ha sluppit vara så rädd. Vi kunde ha varit tillsammans. Vi kunde alltid ha varit tillsammans. Hade inte behövt. Som två sumplantor. Som två sumplantor. Vi kunde ha varit tillsammans som två sumplantor. Det är inte för sent. Det är inte för sent. När pappa söp ner sig var det hon som fick tjäna alla pengarna. Hon kom på att... Hon kom på att hon kunde koka en speciell österrikisk svartkorv. Och sälja. Hon hade att välja mellan fattighuset hos alla och korvkoket. Så hon steg upp 4 varje morgon för att laga till. Sålde till 9 på kvällen. Ett fyllo och 9 barn skulle hon försörja. När hon kom hem satt hon vid köksbordet vit i ansiktet och räknade kassan. Skriva och läsa kunde hon inte, men räkna. Hon var så trött att hon vaggade fram och tillbaka. Små staplar av 4 skillingar, 8 skillingar. Den till pappas brännvin, den till Hannes skor. Otroligt så stark hon var. Pappafyllet satt i ett hörn, rasande och full med ögonen på pengarna som en katt. Han vågade aldrig komma nära. Hon skulle ha strypt honom direkt. Det skriver jag om. Då drar jag streck till nästa. 17, 18, 19. Nej. Det blir nog ingen elefant här. Ett liv, kanske? Ett liv. En natt skällde pappa ut henne för att hon var ett judesvin. Skulle aldrig komma i kristen jord. Första gången jag hörde det. Anna. Glömmer det aldrig. Anna. Glömmer det aldrig. Det är er mor. Nej. Nej, nej. Ser ni inte hem det? Det gör jag själv. Hanne Louise Heiberg. Jag läser upp för mig själv strax. Innan jag dog. Ska jag hämta herr Heiberg? Döda borde ta hand om varandra bättre.
Johan, kan du inte komma ner? Jag vill läsa upp. Han är snart morgon. Herr Andersen har en dröm om att kärleken kanske kunde vara som en stilla kväll när man läser upp för varann. Han kanske har rätt, Johan. Jag kunde kanske låtsas att han har rätt. Ibland måste man kanske det. Varför vill du att jag ska komma ner? Jag kanske behöver dig. Då läser jag det sista jag skrev. Jag ser ännu huset framför mig med sin ganska höga stentrappa som förde ner till gatan. Längs den löpte en kanal och vid foten av trappan en bred rönsten. Jag var den gången mellan 3 och 4 år. Liggande på alla fyra vid rönstenen, grävande med en pinne i den, väcktes jag plötsligt till medvetande om mitt eget liv. Jag minns plötsligt hur jag stirrade rakt ut, full av skam, började jag torka mina händer och hur jag tänkte, om någon ser dig liggande här, då är det en skam för dig. Du kan fortsätta läsa, Hanne. Tänk om det blir en elefant i alla fall, herr Andersen. Vad menar du? Elefanter har så tjock hud. Som urtidsödlor fick så tjock pansar att de blev osårbara. Och just därför dog de ut. Det var inte meningen. Det var ju inte meningen att jag skulle bli sån här. Man kanske måste göra sig sårbar. Annars blir det bara död till sist. Det var inte meningen att jag skulle bli sån här. Men det vet jag ju. Lilla syster. Ja, det vet du. När jag satt vid min kära stentrappa hade jag ofta märkt att i fuktigt väder regnormarna alltid kom krypande ur jorden. Jag trodde då att de små maskarna längtade efter att bli tvättade, och för att hjälpa dem så gott jag kunde med att få denna önskan uppfylld grävde jag i timmar i jorden och samlade så många jag kunde. Dessa regnormar tvättade jag noga, kärleksfullt. Ja, så väl sköljde jag dessa regnormar i flera omgångar vatten att de till sist blev alldeles rena.